den här sporten är bland det svåraste man kan göra, tycker jag. Men vi presterar inte på tävlingsdagen, tvärtom. Det är nu man vinner eller förlorar. Det är liksom de här timmarna när ingen tittar på. Det är dina cardio tid på morgonen, dina cardio sent på kvällen. Dina träningar inne liksom på gymmet. Det här varje dag som avgörs och det som gör så svårt, för att du måste ligga på topp utöver så lång tid. Och du har inte möjlighet att koppla bort. Det finns liksom inga breaks i det här. Jag gör det här av en anledning. Och ska man tävla så ska man vinna. Nu kör vi. Linvon Bär på plats den här gången. Men vems medalj kommer ni ta egentligen? Det är det jag inte har förstått riktigt. Mina största utmanare? Ingen.